visa att 4 upphöjt till 5 är lika med 2 upphöjt till 10. Så vi kan göra så här. 4 är samma sak som 2 upphöjt multiplicerat med 2 eller 2 upphöjt till 2. Så 4 upphöjt till 5 är samma sak som 2 upphöjt till 2 och sen parentes upphöjt till 5. Som är 2 upphöjt till 2 multiplicerat med 5. Och då får vi 2 upphöjt till 10.